Hej igen allihopa! Välkomna tillbaks till en ny video. En kvällsvideo. Yes! Ja, jag bara tackar för denna dagen. Första dagen efter julen. Ja, ja, jag har inte så mycket att säga. Tack och godnatt. Så hörs vi imorgon när det är 26 december. ja, Då får vi se. Då kommer det upp sex videos imorgon. Glöm inte det. tre videos på och tre videos på kvällen. Hoppas jag. mm. Ja, jag har inte så mycket att säga. Tack och godnatt så som Hoppas ni får en underbar kväll. Det hoppas jag också. Jag får bara att... Jag ska duscha ikväll också lite senare. Ja. Och chilla och titta på YouTube och sånt. Ja. Sånt man kan göra nu när det är jul. Och så är det så mörkt ute nu. Det var just idag på dagen, men då är jag inte ute. Men nu gick jag ut för några minuter Ja. gaspa yes, bara lite kort. Yes. Ja, Då hoppas jag att vi ses imorgon med nya videos. Då är, nu är det bara en vecka kvar till det nya året. Då vill säga sju fingrar. Ja. Så det är om en vecka så är det nya året 2021, glöm inte det. Då säger jag gilla, kommentera, prenumerera, spring, kommentera, Så missar ni aldrig dessa Snart kommer det nya års video. glöm inte det. Guys. Ni är bäst, god natt, hej då.